Petr Tschubi är 28-åringen som flera år varvade en fotbollskarriär med en satsning på futsal. Han har spelat 2 säsonger i fotbollsallsvenskan med Åtvidaberg, men sedan 2 år tillbaka har Tschubis stora fokus blivit futsal, där han idag är landslagsspelare. Petrit själv hävdar att sporten är betydligt svårare än många tror. Det är så mycket taktik i futsal. Nu ligger vi i Sverige lite efter, men alltså, ta de här stora lagen. Det är många timmar du måste nöta ett visst rörelsemönster för att öppna upp för en annan spelare. Och det är saker som vi måste jobba på mer i Sverige. Hur tas det emot futsal när man säger att man spelar landslagsfutsal? Någon på Malagas flygplats sa ju bara liksom, ja, okej. Och så bara gick han vidare med sin väska. Det var inga autografer som... Absolut inte. 1, 2, 3. Det är tydligt att futsal är en ny bekantskap för många. Det fick åtminstone Petrit erfara efter att ha träffat på en svensk turist under EM-kvalspelet i Gibraltar tidigare i år. Hon frågade vilket landslag vi tillhörde och så sa vi futsallandslaget. Så sa hon fruktlandslaget, sa hon då. Nej, inte riktigt. Så sa hon fruktsalladlandslaget. Så sa vi nej, men det går bra. Vi spelar för fruktsalladlandslaget. Så det blev ett jävligt gött skratt där uppe i Gibraltar. Men generellt, uppfattar du att det blir större ändå? Ja, det växer ju hela tiden. Jag kommer inte ihåg exakta siffrorna, men på 2 år har det väl gått från 140 000 till 440 eller 450 000 skrivna spelare i Sverige. Och det är väl den mest växande sporten i Sverige. Vi kan få med oss det på matcherna, för det är det vi saknar. Det går för sakta idag. På lördag spelar Petr Tschubis IFK Uddevalla SM-final för 3:e året i rad. Den här gången möter man inte IFK Göteborg som tidigare år och går istället in med ett litet favoritskap när man ställs mot Borås AIK. Jag gillar inte att vara favorit någon gång. Det är alltid kul att slå i underläge, men lite favoritskap ska vi nog ha. Blir det 3:e gången gilt då? Ja, det måste det. Det är SM-guld som räknas, inget annat. Vad är hemligheten den här säsongen jämfört med förra då? Jag vet inte för något speciellt, men vi har bra sammanhållning. Vi har mycket ihop, vi har många lagdagar tillsammans på helgen när vi inte spelar. Och vi umgås väldigt mycket privat. Det får vi en bra sammanhållning i laget. Det tror jag är nyckeln för vår framgång.